Ja, det är både EU-val, morsdag, men inte minst Elitloppet i Stockholm idag. Och i runda slängar så väntas 30 000 personer besöka Solvalla för Elitloppet. Och så här såg det ut när publikinsläppet skedde tidigare i morse. Vi några som har hittat första parkett på den så kallade E-läktaren. Det är där alla vill vara under Elitloppshelgen. Vad heter du? Jenny Lindström heter jag. Jenny Lindström heter du. Vad heter du då? Ni har väldigt fina rosa t-shirtar, ser jag. Nathalie Hjärtlund. Och du heter? My Eriksson. Har ni planerat de här t-shirtarna länge eller? Ja. De är fett stek. De är fett stek. Precis. Vad har ni för förväntningar på den här dagen? Ja, det är framförallt att det är en folkfest. Och att det är så grymt bra stämning här på E-läktaren. Jag träffar vänner som jag brukar träffa här liksom år efter år. Stekan, vad har du för förväntningar på dagen? Att det blir ett bra race, bra försök och bra final och att Raja Mirchi tar hem det. Och du då? Ja, att Raja Mirchi vinner alltihopa. Ni har redan svarat på vilka ni tror vinner. Vem tror du vinner då? Jag hoppas... Om det är mig vän hoppas jag på. Är det för att det är stor? Tjej kan alltså? Ja, kan vara så. Ja. Har ni planerat det här länge eller att ni ska just till Solvalla den här helgen? Ja, det planeras sedan ett år tillbaka. Och du, det står alltid på din kalender den här tidpunkten, eller? Det stämmer bra, det är varje år. Vi ska säga det att ni kan ju följa travet den här dagen och det är trav i stort sett hela dagen. Ni ska få hålltiderna. Jag har med mig lite fuska så jag inte ska glömma bort det. Och då är det då inför Elitloppet 12:30 till 14:00 i TV12. Sedan är det då i TV4 från 14:00 till 15:00. Sen är det lite ändringar i tablån med tanke på att Sverige spelar bronsmatchen i ishockey. Så att 15:00 till 18:30, då blir det alltså fortsättningen i TV12. Sen sammanfattar vi allting i vinnare V75 och det gör vi 18:30 till 19:00. Så då har vi benat ut hålltiderna också. Och har möjlighet, ta er ut i Solvalla. Det är Europas största travhelg som vi har framför oss. Elitloppet är 3 miljoner kronor till vinnaren och vi hoppas att det blir svensk seger i år.